Så jag kan inte säga heller. Anders, ställ dig där borta, jag vill inte se dig. Hej och välkomna tillbaka. Jag är i Åmål idag. Närmare bestämt i Jejes gym. Idag är upplägget tänkt som sådant att jag ska försöka instruera några klassiska strongman-moment. Vi kommer arbeta oss igenom de vanliga som ofta dyker upp på tävlingar, både på folkklassnivå och elitnivå. I dagens avsnitt kommer vi få sällskap av Sveriges starkaste man, Anders Kylander. Så, ja. Hej Anders Kylander. Hej Johnny Hansson. Idag ska vi visa folk hur man gör saker som vi försöker vara bra på. Precis. Nu får slippa träna själv. Ja. Vi ska alltså gå igenom de klassiska grejerna, tänkte jag, som ofta dyker upp. Om jag säger klassisk strongman-grej, vad tänker du då? Jag tänker ju farmers walk, atlasstenar, ja. Någon press, ja. Idag även någon marklyft. Ja. Ja. Det är väl typ det. Ja. Ja. Så finns det ju... Visst. Men jag tycker väl som så att de grenar du sa nu, ska vi inte försöka visa vad vi tänker på när vi gör de här grenarna? Ja. För att hålla lite spridning på åt, kan vi dela upp det lite? Ja. Så vi kan köra pressar. Pressar. Då är det blir stock, Apollo. Ja. Det är väl de klassiska. Även kanske, ja men vi kör på dem. Ja, det är liknande skivstång. Ja. Sen kan vi köra rörande moment. Eller rörande. Rörliga. Rörande. Jag blir röd. Ja. Då tänker jag bok och farmers. Det låter jättebra. Mm. Ja. Och mera. Ska vi få med stenar och säck? På tredje avsnitt. Ja. Där har vi faktiskt sex bra klasser grenar. Ja. Vilken av dem är du bäst på? Jag skulle säga att vi är lika dåliga på allihopa. Eller lika bra på allihopa. Okej. Okay. Men framförallt press. Du ska köra då på pressarna, okej. Okay. Du är ju bra på den rörliga. Ja. Alltså jag är lika bra på allt. Är det? Ja. Nej, det är jag inte. Nej, men jag tror vi kommer kunna ge er några tips som ni kommer kunna använda av i er träning och tävling. Detta är grenar som man kan göra på, som jag sa tidigare, på absolut nybörjarnivå eller världsnivå. Ja, det är samma. Verkligen. Så vi kommer nu försöka röra oss in mot gymmet. Vi kommer ta oss hjälp av någon annan som får visa lite. Så ska vi vara där och peta och försöka prata med er istället och förmedla lite tips som har hjälpt oss i alla fall. Ja. Eller sånt vi har lärt oss. Ja, med tiden. Slipper ni göra samma misstag som vi har gjort. Ja. Så nu gör vi som jag brukar göra. När ni är med mig, jag går och byter om. Sen ska vi försöka leta upp någon lämplig stock att leka med. Ja. Så häng med, så ska vi bli svettigare också. Dagen till ära har vi fått med oss träningskamrat och vän, Torbjörn Dahlén. Han ska få agera lite försöksdocka till våra teorier och tekniker. Han har erfarenhet på detta tidigare, han är inte helt grön. Men vi får se. Men han ska demonstrera dessa olika momenten. På Jejes gym och Åmål har vi denna fina stocken. Det är verkligen en stock med uttagna handtag. De kan se olika ut. De kan vara gjorda av stål, kanske det vanligaste man ser på tävling och så vidare. Denna är lite svår, lite obalans i den. Men däremot är väldigt bra fäste mot bröstet. Så olika stockar har lite olika egenskaper. En stock ligger på golvet. Där är vi alla med dem. Nej, men detta är väl typ av startposition för den här grenen. Den ligger ofta på golvet på någon typ av upphöjnad. Och det finns väl vissa saker jag tror också du Anders tänker på. Att det första man gör är att man tar tag i stocken och ställer fötterna där man vill ha dem under det lyftet. Under det lyftet, ja. Vad tänker du på det? Alltså det viktigaste är för mig i press, det är att ha samma fotposition hela lyftet. Mm. Aldrig flytta fötterna. För kraften kommer alltid genom fötterna. Ja. Ja. Och genom hela lyftet om du säger då, man skulle kunna dela upp det att ett är ett vändningsmoment och ett är ett pressmoment. Precis. Så du menar det att fötterna ska vara på samma position hela tiden? Ska helst aldrig flytta dem. Nej. Nej, det kan man se mig ganska ofta. Jag vänder. Och sen kan jag försöka leta rätt position för pressen. Det är ju fel. Det är jättefel. Så,
hur ska fötterna stå då, enligt dig? Vad vill du ha dem? Jag vill ha dem lite bredare än axelbredd. Det jag känner mig som starkast, egentligen. Och så lite utåtpekande tår. Mm. Och det har en annan funktion i stoppress. Mm. Det är ju sen när du pressar stocken, att knäna går utåt. Ja. Hur man sen väljer att greppa handtaget i den här stocken, lite olika. Man kanske ska ha som utgångsläge, att det ska vara i mitten. Sen ska man alltid experimentera lite hur man själv vill ha det. Jag vill bara pytte lite närmare kroppen, kanske bara en fingerbredd ungefär. Men vi har utgångspositionen, greppa stocken i mitten på handtaget. Det kanske är den mest kritiska delen i ett stocklyft och det som kanske är det som sätter mycket hjärnspryk många, det är just vändningen. Detta är ett stort objekt som måste ha en lite speciell teknik för att det ska ske med så lite energiförlust. Ja. Det viktigaste för mig när jag greppar med handtaget och ska påbörja själva lyftet, det är att jag vinklar stocken ifrån mig lite granna. När du väl har fått det grepp om stocken, då ska jag egentligen förflytta den från golvet upp till stående läge. Ungefär som en marklyft ungefär. Nu när du står upprätt med stocken, där kommer du se att olika atleter har olika tekniker. Men det kanske viktigaste som jag tycker är att alltid försöka vara så tight du kan på stocken. Hur djupt du sätter med rumpan kommer variera var du har dina styrkor. Medan en del vill lägga fram kroppen väldigt mycket och bara dra upp den tight på kroppen. Men det man kan säga är att du ska låsa dig mot kroppen och sen vinkla upp dig. Något som är viktigt i alla grenar, självklart även i denna, det är hur andas vi? Jätteviktigt, är du andas? Ja, det är annars jag. Nej, men det är jätteviktigt. Så när du står med stocken i upprätt läge, där försöker jag alltid ta djupt andetag och behåll det genom hela lyftet. Där har du ett jättebra läge. Istället för att ta det från ett andetag i golvet, utan ställ dig upp. Där sätter du uttryck och andningen. Sen påbörjar du vändningen. Och det andetaget skulle hålla hela resten av lyftet. Ja, exakt. Så när du står där med din stock, du står upprätt, andetaget är satt, stocken är lite grann framlutad, då kommer du sjunka ner, som jag sa tidigare, det kan se lite olika ut, men det viktigaste är att den är tight mot kroppen. När du väl har sjunkit ner och har det tight mot kroppen, då ska du alltid sträva med in med höften, fram armbågarna. Det kan se ut ungefär så här. Ja, ställer du alltså. Lyft andetag, låser, rullar in. Svåraste biten är gjord. För många. För många. Nu ska skiten från detta läget till raka armar. Precis. Kollar du på detta och du säkert tränar med stång eller någon typ av objekt över huvudet. Detta är egentligen väldigt likt, ska jag väl säga. Ja, du kommer testa en axelstyrka, tricepsstyrkan, övre styrka. Yes. Ja. Men det finns väl några saker man kanske ska tänka på lite extra med eller stocken. Ja, vi kommer till det med fotplaceringen nu. Mm. Och det är det att fötterna är vinklade lite mer utåt. Vilket gör att knäna rör sig i sidled istället för rakt fram. Och det gör att tyngdpunkten på kroppen håller sig i mitten. Ja. Ja. Och denna fotplaceringen har du från starten av lyftet. Så det är ingenting du ska börja tänka på nu egentligen. Utan det har du med dig från starten. Från början. Och sen den andra saken är andningen. Helst vill du hålla andan hela vägen hit upp. Yes. Och inte byta andetag här. För byter du ett andetag så tappar du trycket i överkroppen och armbågarna sjunker lätt ner. Då kommer den stocken att gå åt alla håll. Ja. Upp med armbågarna, hålla trycket, hålla luften. Och sen är det bara pressen då. Ja. Det är en pushpress egentligen. Ja. Ja. Och nu när den här pressen ska göras då över huvudet, då är det några saker som jag tycker är viktiga. När man står här, som Anders sa, andetaget ska sitta, du ska inte tänka på det. Verkligen tänk på att spänn latsen tycker jag är väldigt viktigt för mig, för att få den här stabiliteten här uppe. Desto hårdare du är i hela kroppen, hela ryggen, desto bättre svar kommer det bli när du sen skjuter igång benen. För mycket av styrkan kommer komma från just pushen du gör här. Och det gäller då att knäna går, som Anders förklarar. Du är
när din överkropp ska vara så hård du bara kan. Så all energi går rakt upp i stocken istället för att du vinglar till, går framåt eller någonting. Den ska gå rakt upp. När vi har fått fart på den, då kommer jag pressa för allt vad du är. Och viktigt att tänka på att försök tryck fram huvudet. Du kommer aldrig få ner signalen före huvudet och stocken är parallell. Du får inte vara här ute, du ska vara här uppe. Och armbågar ute. Ja. Så vi går igenom ett helt tryck från början. Torbjörns fötter, de är aningen utåtpekande. Han kommer greppa stocken när den är lite framåtroterad. Ställer sig upp. Därifrån kommer du ta ett stort andetag och hålla andan. Gå ner, låser mot kroppen, in med höften, fram med armbågarna. Han är stark i hela kroppen, knäna kommer börja dippa. Han påbörjar en pushpress, trycker upp den. Trycker fram huvudet och där har gjort ett klockrent stocklyft. Snyggt, Torbjörn. Nästa moment vi ska igenom. Även detta är ett pressmoment såklart. Apollons axel. Även det är en gren som har varit väldigt länge. Klassisk strongman-gren. Som man kan se på både maxvikt, man kan se den i repetitioner. Man kan se den i medleyn också. Det är vad det är. Vad är detta? Det är en tjock axel på 50 mm. Du har objekt som inte roterar på den axeln, men objekten sitter fast på axeln. Det kan variera lite olika från tävling till tävling, men det säger det ska se ut om det är rätt. Finns det rätt och fel i frågan? Ja, men jag får hålla med om det. Den är gjord för att den ska se ut som här. Ja. Vi gör på samma sätt här som i stocken. Vi börjar längst ner i där vi bygger våra lyft. Fotplaceringen i Apollons axel skulle jag säga är det samma som i stocken för min del. Ja, det är mest bekväma. Ja. Det där du känner starkt, det där du är stabil, det där du är explosiv liksom. Var du sen placerar händerna, det skulle jag vilja säga är, det beror på lite hur brett du vill hålla när du pressar. Ja. Håller du med det? Ja, en stock är ju fixerad handtag. Yes. Här kan du välja om du vill pressa smalt eller pressa brett. Och jag tycker det är dumt att byta bredd på lyftet under vägen. Och det är bättre att hålla det samma hela vägen. Ja. Och det vanligaste fattningen på nära, det är ett mixat grepp. Det är helt enkelt beror på att stock, eller handtaget är så pass grovt så du kommer inte orka hålla i. Nej, precis. Vi klarar inte att hålla vägen ja. Så vi kommer börja med att vi ställer upp oss med fötterna som vi vill vara. Vi greppar stången där vi vill pressa. Till nästa sak så är det ju väldigt tur att vi har Torbjörn med oss. Han har ju ett inbyggt bälte över bältet. Detta är rätt så bra sak att ha en stor mage. För att sedan kunna lägga stången uppe på magen. Så i nästa del utav detta så kommer han ta stången från golvet. Och kastar han upp så högt upp han kan till magen. För att där sedan byta greppet. Och sen vända Apollo. Vändningen är ett annat moment. Så du kan ju prova att bara kasta upp Apollo till magen. Och vända handen. Där då. Nu när stången då ligger uppe på förhoppningsvis mitt mellan mag och bröst. Det vill jag ha den. Ja. Samma sak med detta, det finns olika tekniker. Jag kan bara lära ut den jag tycker funkar mest. Och det blir ungefär så här då. Jag försöker att inte andas när väl stången ligger på plats. Men på plats menar jag mellan mage och bröst. Då vill jag vara stark i magen. Jag vill få nyttja den där hyllan jag har här. Och släpper jag ut luften, vad händer då? Jo, jag blir mycket mindre hylla. Så jag kommer hålla luften. Bam! Spänn här för att få hjälp av den hyllan och egentligen bara av en dipp som startar med pushpress. Då sjunker den lite grann och lägger runt den. Och när då vändningen är genomför, då står du förhoppningsvis med händerna där du vill ha dem. Du har skjutit fram armbågarna, ungefär samma teknik som i stocken, att du spänner ut latsen, du är stark och stabil. Sen kommer bara detta påminner väl ännu mer om en pushpress än någonting annat. Du kommer sjunka ner, sätta fart på gängen och sen rakt upp. Fram med huvudet, vänta på nersignal. Vi går igenom ett helt Apollos axellyft. Vi börjar med fötterna. Vi har dem lite utåtpekande. Vi kommer greppa axeln där vi vill ha den.
Ni påbörjar lyftet till över magen i en explosiv rörelse. Vänder greppet. Smäller upp han till pressläge. Står stabilt, gör en pushpress in med huvudet och där har vi gjort en push axel axel pushpress. Bra Torbjörn. Snyggt. Så, nu har vi alltså gått igenom två av de vanligaste strongman-pressmomenten. Stopppress och Apollons axel. Som vi sa tidigare, dessa kan bli för maxvikt, de kan bli för repetitioner, de kan bli ett pressbälle. Jag får ofta frågan om man inte har rätt utrustning, hur ska man träna då? Då kan jag tillägga att visst, du kan träna pushpress och så vidare, för som vi sa där, pressstyrkan kan du bygga med vanlig stång, men ska du få till det perfekta energisnåla viset, då måste du ha rätt utrustning. Ja. Hoppas ni får lite idéer och kanske börja tänka kring det vi har sagt. Hitta era sätt för att optimera just eran kropp, era svagheter, styrkor för att göra så bra lyft som möjligt. Bra jobbat, Torbjörn! Tackar! Hej då!